Tjena, jag är välkommen tillbaka till Roblox. Det som spelar vi Banana It. Och jag vill ha bana här. Jag ser att det finns många olika. Spelar jag för länge sedan, men nu är det dags igen. Nu ska vi se, High and Escape when X is open. Jag vet inte riktigt vad jag spelar. Banana Split, Survive the Clock Against the Sun. Two bananas. Nu är det bananen. Ska vi se, vi kan ju bli banan eller bli jagade av banan. Okej, vi är till en inte banan. Access will open soon. Sweet. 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 Eller? Jag fixar inte pengar! Banana has left. Game over. Men alltså, va? Vad är det för fjant? Vad håller han på? Bara sticker mitt i spelet. Vilka loser alltså! Hallå! Sitta bara sticka när spelet har börjat. Då börjar vi om då! Nu alla redo? Man kan ju lösa en massa pussel här, eller hur? För att göra tiden liksom... För att dra bort tid. Jag tror det. Så att banan är sig... Satan. Vart är bananen? Vart är bananen? Vart är bananen, sa jag! Sluta skräm mig! Jag är inte lätt skrämd, men jag hatar bananer. Kan vi croucha? Det kan vi. Vi kan croucha. Vi kan springa. Vi kan lägga pilen på ryggen och dra härifrån. Men jag vill inte. Jag är inte rädd. Jag tar upp dig för något fjantig banan. Kom, vi ska äta upp dig. Fattar du vad jag säger, banan? Titta ifrån. En klump med människor, det är inte bra. Där är en banan. Satan. Satan, en banan. Nej! Ta någon annan då! Din lilla skärtsmurf! Satan vad grym han är. Eller snabben är grym han inte. Det var så tönt då. Men alltså man ser ju knappt den där bananen. Vad är det där frågan om? Vad är det här? Pussel. Vågar man stå här? Vad är det man ska göra för något? Får bara trycka på bitarna så att de... Så. Va? Fick han tid till sig nu? Va? Alltså det är så kört för oss. Okej, just det, den där blinkgrejen på ryggen. Där säger de bananen är nära inte, tror jag. Så var det ja! Men vart är utgångarna sen då? Alla blir ju uppätna. Vad är det som händer? Har jag till på denna sate här? Satan i gatan! Spring ifrån en banan. Ska jag bara gömma mig eller? Det gör man verkligen över. Jag kan inte gå ut. Jag har utegångsförbud nu. Jag har inte alls. Jag bara säger så för att jag är rädd. Jag är rädd för en iskeleklig sunkig snuskbanan. Ge mig pengen. Okej, vi har två hjärtan kvar. Han kan komma och spanka oss en gång till. Det är lugnt. Vad är det här då? Är det en tårtbit? Är det ett till pussel? Men nej, när någon blir uppäten då får han pengar till godo. Så, kan ni gå. Okej, nu då. Nu ska jag slå en till. En till pusselbit då. Och bevare. Jag försöker titta på ryggsäcken samtidigt. Nej. Vi klickar en gång för mycket. Vilken är kvar? Där. Såja. Såja! Okej, nu kan vi snart springa ut. Ha! Nu är det hela sunkistens banan! Jag ska smita ifrån dig! Jo då, det kan du hoppa. Han är efter mig. Han är efter mig. Jäkla chattis. Alltså, är jag den enda personen kvar, eller?
Alltså om han tar mig en gång till är jag död. Alltså det finns ingenstans att springa och gömma sig. Vad är det för jäkla dumheter? Alltså samma tråkiga skitbana igen. Det är lugnt för den här gången. Ska jag ta och sticka försvinna från det här sunkiga bananen istället? Jag vill inte vara kvar hos den vidriga. Och där är en utgång, jag förstår. Jag förstår ingenting. Vad är det här, satan? Vart spanar han ifrån? Vart spanar bananen ifrån? Hallå bananer, eller? Jag vill ha cash. Jag vill ha cash. Jag älskar cash, men skit i den där cashen. Jag vill ha ett pussel. Jag vill ha ett pussel. Gör han ett pussel? Han gör ett pussel. Vad ska ni göra med den där då? Hur löser man det där pusslet? Vad är det man ska göra? 5-5-5? Ja, okej. Okay. Vad ska det vara för... What? Löser jag pusslet? Nej, va? Jag är olöst. Vad betyder det där? Den är grön. Har jag löst? Har jag löst den? Jag förmodar att jag löste den. Åh, här är en till. Ska jag med den här då? Är den löst då? Den verkar vara löst. Nej, va? Jag fattar inte. Lite hjälp, tack. Vart är läraren? Kan läraren komma och hjälpa mig? Det är ingen banan i närheten. Det är bra. Kom igen. Kom igen, kom igen. Håll koll på bananen nu så fixar jag spelet. Eller pusslet. Nej, jag gjorde fel. Jag gjorde fel. Jag gjorde fel. Men flytta, jag ser ju ingenting. Hur du kom på skärtsmurfa här nu också. Alltså. Varför måste alla stå här för? Jag ser ju inget. Puckon. Men sluta, tryck bara nu. Så bra. Bra. Här har det varit. Men vart är bananen? Den var stark. Bananen gömmer sig till oss, den lilla fjantosaurusen. Uh-oh. Uh-oh. Var är den bananen där? Nej, va? Bananen! Bananus! Bananen, bananus! Uh-oh. Det ser ut som att det blinkar i här. Åh, oh, jäklar. Där är bananen. Jag ser bananen! Vilken tönt! Uh-oh. Det är från. Det är därför. Låt den här nörerna springa dit och bli öppet av en mushy banan och vad det vill. Jag vägrar! Jag tycker inte att bli öppen när någon snuskig, sunkig, superfett banan. Aldrig. En liten banan kliar sig på fungen. Han sa, oh. Vadå banana syns? Jag ser inte mig alls. Jaha, jag kan se allihopa. Haha! Nu drar vi! Okej, kommer banan eller? Jag ska stå och vänta på. Bananen, kommer du att ta oss eller? Nej. Vi inte hör av! Vi överlevde för vi har så grymma!